En till menar jag. Ett rep som är 190 meter lång ska delas i tre delar, A, B och C. Så att C är dubbelt så lång som B. Så om vi säger B är vårt x nu då. Och C måste vara dubbelt så lång, 2x. Och sen A ska vara en sjättedel av B. Alltså B är ju x, en sjättedel av B. Så hela rep ska det vara representerad av den här. Så har vi en dessa 3. X är därmed en sjättedel x. Så om jag förlänger 3x med 6. En 6 där. Så har jag 18x. Är därmed 1x genom 6. Så totalt har jag 19x genom 6. Så har jag 19x genom 6 är lika med 190. Så om vi multiplicerar båda led med 6. Så har jag 19x är lika med 190 multiplicerar med 6. Dividerar jag båda led med 19. 19. Så har jag x är lika med 190 dividerar med 19 är det ju 10. Den här blir 1, den här blir 10. Så har vi 10 multiplicerat med 6 är 60 meter. Så B är ju 60 meter. Och här är ju 120 meter. Och det måste vara den här är ju 10 meter. Därför det skulle vara 190 totalt. Och frågan är hur lång blir den längsta delen? Det måste vara 120 meter.